Artros, viktiga ord Artros, en degenerativ ledsjukdom som påverkar lederna och ledbrosket, vilket kan orsaka smärta och nedsatt rörlighet. Ledsjukdom, en sjukdom som påverkar lederna, vilket kan resultera i smärta, stelhet och inflammation. Degenerativ, en process där vävnad successivt bryts ner och försämras över tid vilket kan leda till förlust av funktion. Ledbrosk, en glatt och elastisk vävnad som täcker ändarna av benen i en led, vilket ger friktionsfri rörlighet och stötdämpning. Svärta, en obehaglig sensorisk och emotionell upplevelse som kan vara följd av vävnadsskada eller sjukdom och som kan vara ett vanligt symptom vid artros. Rörlighet, förmågan att röra sig fritt och smidigt utan smärta eller begränsningar, vilket kan påverkas negativt av artros. Inflammation, en respons från kroppens immunsystem på skadade eller infekterade vävnader, vilket kan orsaka svullnad, rodnad och smärta. Fysisk aktivitet, rörelse och träning som utförs av kroppen, vilket kan vara viktigt för att bibehålla muskelstyrka och rörlighet vid artros. Smärtlindring, metoder eller behandlingar som syftar till att minska eller lindra smärta, vilket kan vara en viktig del av hanteringen av artros. Rehabilitering, en process där man återfår eller förbättrar förlorade fysiska förmågor genom träning och andra terapeutiska metoder, vilket kan vara användbart vid behandling av artros.